Hej och välkomna tillbaka till Nilsson Tools. Det är jag som är CG. Idag tänkte jag att vi skulle ta och titta på en annan produkt som jag precis har köpt ett nytt verktyg. En tubing roller. Här tänkte det böjas lite, framförallt prattjärn tänkte jag böja. Men det går också att böja fyrkantsrör med den här. Så, det kommer ett litet paket. Vi ska packa upp den och se vad det innehåller. Och se om det fungerar och fungerar som det är tänkt. Så, kommer lite frigolit. Jämfört med den här donpressen så är det riktigt lyxigt mycket frigolit i den här. Och sen kommer jag själva. Den här böjar den inte. Insektsnyckel. Handtaget. Det ser ju riktigt prydligt ut. Alltså första intrycket är ju faktiskt riktigt positivt. Det var en väl förpackad produkt. Den var snyggt monterad och ja, ser riktigt bra ut faktiskt. Det här är ju Pela, de har alltså brandat, det är ett svenskt företag som har brandat så att säga den här. Och då kan man säga att de har säkert höjt kvaliteten en del på det vi är vana vid att se från kinesiska produkter. Så det här var ju färdigt liksom direkt för att testa, känns det som. Ska vi vikla ner kameran lite här bara så ni ser. Så vi får dit. Nu vart jag ju lite fundersam för den här insektsnyckeln passar ju inte ihop med den skruven som sitter i här. Jaja. Jag tog upp det samma illa passande. Uppenbarligen ett misstag som är lätt att göra. Ska vi se här. Den var trög. Men det är säkert meningen att det ska vara. Sen är det en ganska kraftfull mutter här kan vi säga. Hur stor är den? 36 ungefär. Jag hade varit säkert om man hade haft en hylsnyckel då som hade varit i den storleken. Jag får kolla om jag har. För det här är viktigt när man justerar sen hur mycket det böjs. Och sen skjuter man de här hjulen på ömse sidor här. Innan på utåt också beroende på vilken radie man vill ha. Spännande. Det är ju en del grus på det här, det får man ju ändå säga. Men det har ju ingen större betydelse på sådana produkter. Tveksamt. Vi ska ta isär den här och kolla om det finns något lager i den här eller... Det låter ju inte riktigt så. Nu ska vi se. Jag åkte den muttern ut. Och den. Där satt hårt. Så, efter lite våld så fick jag se den här i alla fall då. Och några fina lager, det var det ju faktiskt inte, utan en riktigt grusig fet yta var det där. Och fett och grusigt var det där. Ja, det var lite synd. Det verkade bra. Det här får vi naturligtvis torka av ordentligt och fetta in med
med ett bra fett och så hoppas på det bästa. Tänk på att ett litet kullager hade suttit fint i en sån här istället. Det blir ju så, det blir ganska mycket tryck på den här rullen när man böjer ett rör. Om du då ska ha grus och skit så kommer det inte fungera så bra. Men ja, vi får snart testa. Intressant. Den här löper ju inte trögt alls. Utan anledningen till att det är trögt, det är att det är så trångt. Och nu kan vi se här om ni kan se det här i bilden. Någon har kört med en maskinfil längs med sidan här. De kom nog på här att det var för trögt på den där. Och så orkar de inte slipa riktigt färdigt helt enkelt. Det är likadant på bägge sidor här. Och ja, här har de sluntit och glidit iväg. Ja, det där var ju lite jobbigt då, för att som sagt den här. Ja, där glider den ju faktiskt som den ska. Vi ser det på andra sidan här. Också som den ska. Är det något annat som gör att den blir så trög när den kommer in? Vi ser. Ja, det här var ju nästa överraskning då. Den här sitter alltså helt lös. Men det som fixerar den är en slags bussning då. Uppgår i samma material som resten av. Men ja, ett lager hade ju inte suttit fel här också kan jag tycka. Kanske att jag kan få ut axeln genom den här, men jag vet inte om jag orkar försöka ens. Det har ingen större betydelse. Så, nu är det bara att smörja och montera ihop allting. Så får vi hoppas att den gör sitt jobb. Att skjuta de här är ju inte helt trivialt. Den här brickan som sitter här är lite så här lagom för liten, så den åker nästan ner i spåret. Jag inte måste byta ut den mot en större bricka. Tanken är ju de här ska gå och skjuta smidigt. Smidigt är inte ordet. Nämligen att vi för det här testet som vi ska göra nu ska ha ganska kort emellan. Det var till en gummiklubba här. Så. Det var inte bra det heller. Det är mycket lack i spåret. Det kanske blir bättre när man använder den ett tag. Då gör vi likadant på andra sidan. Nej, någon så stor nyckel som, eller hylsa i storlek 36, det hade jag inte. Det får uppmaningen stå på önskelistan. Men det går ju bra med skiftnyckeln med. Så. Nu ska jag ut och hämta en bit plattjärn som vi ska testa att böja. Ja, nu har jag hämtat en bit rundstång. Jag hittade ingen plattjärn där uppe, bilen stod i vägen.
Det man gör då är att man drar åt. Så man får lite lagom mycket böj på det hela. Och sen ska man veva. Och helst ska den sitta fastbultad i bordet. Men... och så drar man upp den baklänges. Det är spännande. Och sen drar man åt lite mer. Och så för varje gång man kör igen så blir den allt mer böjd. Så det är inte så att man bara kör igenom en gång och så är det klart. Utan det här blir många gånger emellan. Men ni ser, det blir snyggt. Det blir riktigt snyggt. Här. Så här blev det. Hade det varit plattjärn så hade den inte blivit som en korkskruv, för det varit lite så. Eftersom den inte har något spår att åka i. Ja, men en utmärkt liten maskin. Om man bortser från att det var lite sisådär med skräpet i den och allt annat, så den där kan vi definitivt ha nytta av. Så, tack för att ni tittade och välkommen åter, och glöm inte bort, Nilsson Tools slipar borr.